Vi går mot en lugn öppning på Stockholmsbörsen, men i eftermiddag kommer det inflationssiffror från USA som kan bli viktiga för börsutvecklingen framåt. Välkomna till dagens börsfrukost. God morgon. Det är onsdag den 12 augusti. Jag har med mig Lasse Lundgren från Aktieansvar. Välkommen till programmet. Tackar, tackar. Ja, vi ser ut att gå mot en ganska lugn öppning på Stockholmsbörsen runt nollan. Det har varit ganska ordentliga uppgångar på Asien efter några amerikanska rapporter. Vad säger du om börsen just nu? Ja, AI-frostan som vi hade ett tag där under juli har väl lagt sig en del faktiskt. Rapporterna som kom i natt eller igår kväll då var väl positiva naturligtvis och har lyft Asien. Ja, det var Supermicro som gör servrar tror jag och CoreWave. Precis. Som steg 15% i efterhanden. Vi har vant oss vid såna här rörelser nu. Ja, verkligen. CoreWave är ju lite av ett neocloud som ligger under hyperscaler så hjälper dem så att mycket av de här intäkterna, om man tycker glaset är halvtomt eller halvfullt, det är ju en grej här, men tycker man det är halvtomt så mycket av de här intäkterna går ju till Microsoft eller någon annan här. Jag såg att omsättningen var upp 100% eller så. Ja, alltså naturligtvis är det imponerande med de här tillväxtsiffrorna och det är svårt liksom att sätta någon värdering på det här så att det är klart att det blir stora rörelser. Jag tänkte vi skulle kunna titta lite på agendan framåt här, vad som händer i veckan. Och jag vet att ett bolag som du har kikat på är bland annat Octave som kommer med en rapport innan börsen öppnar i USA idag. Precis, det är ju avknoppningar från Hexagon då. Ja. Och ska man säga software-delen egentligen av det som var Hexagon. Och de kommer idag, de har ju drabbats hårt av den här SaaS-frossan ska vi säga som har varit motsats till AI-hypen då, att AI skulle ta över. Men det har ju kommit tillbaka lite grann. De sista 2-3 veckorna så har väl hela SaaS-branschen kommit tillbaka. Och de kommer idag, jag tror att det är runt klockan 1. Det ser billigt ut. Ja, vad spännande. Sen ser vi att det finns lite andra bolag som kommer med rapporter under veckan som kanske kan sätta lite temperatur. I Sverige är det en del mindre bolag. Embracer kommer med rapport och Morrow Bank, de kommer vara med här i sändning också på morgonen. Och så lite mera konsument, Björn Borg, Boost. Vi hade Revolution Race tidigare i veckan. Det hade vi. Inte så kul med Tyskland som stod lite stilla. Nej, Tyskland verkar ju vara sorgebarnet generellt sett. Och det har väl egentligen H&M redan pratat om tidigare också. Så att Tyskland har inte lyft. I övrigt så är det väl just konsumenten som saknas. Om man skulle tänka över rapportperioden över sommaren så är det väl kanske att konsumenten har inte riktigt lyft faktiskt. Medan mycket annat har bättre ut. Och det har vi pratat om så länge nu och det kommer inte riktigt. Men ja, vi får väl se. Med alla stimulanser och liksom gott tempo utöver i andra ekonomin så kanske konsumenten till slut vaknar. Vi får väl se i de här rapporterna om de kan säga något. Jag tror att det är en stor sentimentsgrej och det är ju Tyskland naturligtvis som är en jättegrej. Jag menar, tyska industriproduktionen den är alltså minus 15% sedan 2018 och det är liksom, finns ingen priskomponent där. Och det är klart att rubriker om 100 000 sparkade från Volkswagen och att man ska dra ner i bilindustrin väger ju på sentimentet. Det har kommit lite nyheter på morgonen. Bland annat så har Acast förvärvat Backyard Ventures från en total köpeskilling om $20 miljoner. Det här är ett amerikanskt nätverk med massa olika kreatörer inom ljud, YouTube och nyhetsbrev. Av den här totala köpeskillingen så betalar man $16 miljoner kontant och $4 miljoner i Acast-aktier. Och det här bolaget omsatte någonstans $16 miljoner. Sen har det kommit bolagsrapporter utifrån. Bland annat Sampo redovisar ett resultat före skatt för andra kvartalet på 584 miljoner euro jämfört med 526 miljoner förra året. Sampo går in i 2026 med ett starkt operativt momentum, skriver bolagets vd, och de höjer faktiskt prognoserna för 2026. Första halvåret 2026 präglades av en gynnsam skadeutveckling vad gäller väderrelaterade skador och storskador, skriver bolaget. Däremot så har man en kostnad från den här branden i Drammen på 15 miljoner euro. Och det här ligger utanför bolagets kvartalsredovisning, så det här har hänt efter man stängde böckerna då. Sen har vi fått Ferronordic som är en återförsäljare av anläggningsmaskiner ökade sin försäljning i USA med andra kvartalet med 40%. Och rörelseresultatet i USA mer än fördubblades till 74 miljoner kronor. Även i Tyskland levererade man ett resultat på 8 miljoner och det var andra kvartalet i rad man var lönsam på den här marknaden. Och efterfrågan är stark och man får stöd av infrastrukturaktivitet och en snabbare utbyggnad av datacenters.
Så även där får man en släng av den sleven. Sen har vi fått resultat från Vestas som kommer med ett kanonresultat ser det ut som. Man har ett rörelseresultat på 446 miljoner euro och väntat var 211. Nettoomsättningen uppgick till 4,7 miljarder euro och här hade analytikerna väntat sig 4,5. Så man höjer sina utsikter för 2026 gällande den förväntade rörelsemarginalen från 6,8 till 7-9%. Och man börjar med ett återköpsprogram på 400 miljoner euro. Så den lär väl gå ganska bra. Nu har faktiskt börsen redan öppnat. Vi ska kika till bara hur det ser ut. Och som vi pratade om tidigare så verkar det som att börsen i stort öppnar ganska oförändrat. Vestas är upp 11%. Oj, ja. Och Ferronordic 20% upp. Så det var inte illa. Sen har vi haft det här svenska lilla spelbolaget G5, de är ner 8%. De verkar ha det väldigt tufft. De tappar 16% i omsättning och aktien är ner 70% på 3 år. Det är inte så kul bolag. Nej, det är en sektor som verkligen har kommit out of favor. Jag tror att när Embracer kom ner så drog det med sig mycket sentimentsmässigt Ja. i hela den sektorn. Vi hade Lars Frick här som är ex-EQT Venture som har gjort en del affärer inom spelbranschen. Han sa just det att de som håller på med mobilspel har det extra svårt. För att det är väldigt dyrt att liksom attrahera och köpa nya spelare. Så att den branschen har det jättetufft. Tittar vi på storbolagen så är det väl Skanska, Ericsson, ABB med små uppgångar. AstraZeneca fortsätter att tappa någon procent. Förvånansvärt. Det är väl mycket skriverier om huruvida den här affären blåses av i sista sekund eller inte. Och många var ju förvånade till affären då. Den potentiella affären med Bristol Myers Squibb. Men jag tycker nog att Astra känns okej, men det är svårt att säga. Fusionen tror jag förstår att marknaden var lite skeptisk för att Astra har kanske haft i alla fall den bästa tillväxtprofilen där ute bland bolagen de närmaste åren. Så därför blir man ju lite förvånad om man ska göra den här stora affären. Varför och hur och så vidare. Så att... Ja, det var väl ett tydligt tecken, tummen rakt ner när den tappade 10% när de här uppgifterna kom ut. Och den har inte återhämtat sig riktigt från den smällen. Och sen fick man ju en smäll av någon liksom, nytt preparat som inte skulle komma ut på marknaden och en rapport som inte mottogs väl. Så det är väl liksom en trippelsmocka på. Det skickar in en hel del frågor som kanske man inte hade i huvudet tidigare. Eftersom man hade en bra tillväxtprofil så tänker man att den här pipelinen är ganska solid. Och om den var det, varför skulle man då göra den här stora affären just nu? Ja. Vi vet ju ingenting om hur villkoren skulle ha varit i den här, så det är ju svårt att säga. Men det räcker ju för att skicka in lite tvivel, helt enkelt. Vi har ju kommer från en stark rapportperiod. Framförallt i USA har ju då chip och allt som är AI-relaterat gått fruktansvärt bra. Du skickade med en graf som visar det här på att egentligen är ju då chip och AI, eller i alla fall chip, en cyklisk bransch. Och om man tittar på den här då så visar det sig att under några år har det sett ganska stabilt ut och sen så bara skjuter det fullständigt i höjden. Och hur ska man tänka? Hur tänker du när du ser de här graferna, de här staplarna? Jag tänker att det är nästan en engångsintäkt, skulle jag vilja påstå. Jag har ju svårt att tro att det här kan hålla i sig hur länge som helst. Alltså, det här är ju Microns då, resultat efter skatt. Och i år tror man ju på lite drygt 80 miljarder dollar. Det är ett bolag som förlorade pengar 2023. Det är inte så jättelångt bort. Och det här, och nästa år blir det nästan 180 miljarder om det här kommer att stämma. Men det är ju svårt att interpolera det här någonstans in i framtiden. För att det här är ett resultat av en brist helt enkelt i branschen. Det är nästan lite som, och jag ska inte säga att man jämför med Fingerprint, men ändå. De stod ju där och kunde leverera sensorer just när marknaden behövde det. Några av de här bolagen står ju där och levererar just de här minnena som marknaden vill ha just nu. På grund av den här AI-hypen. Och frågan är hur länge det håller i sig. För det bör ju komma ut mer kapacitet. De här investerar ju precis som alla andra. Vi har hört SK Hynix ska ju lägga ner hur många miljarder som helst på nya fabriker. Och det är inte bara dem. Alla investerar i nya fabriker. Och det tar väl ett par år kanske innan de kommer online. Men ett par år, det är ju 2028. De här priserna har gått upp 10 gånger kanske. Eller mer. För man saknar, ofta så ser man ju siffror från 2026, 2027. Men hur kommer det se ut 2028, 2029? Men har marknaden tagit höjd för att det faktiskt kan bli så att vinsterna krymper snarare än att de fortsätter att öka? Ja, det känner jag helt övertygad om. Sen vet jag inte om det kommer att ske 2028, men några år bort här kommer de absolut att krympa. För att om minnespriserna ska ligga kvar på den här nivån, då måste man tänka, hur
hur mycket ska investeringsbudgeten, eller hur ska investeringsbudgeten se ut för hela datacenterbranschen då liksom? De är ju redan ganska håsade, men ska det här växa ännu mer? Du hade någon anekdotisk berättelse, någon vän som du hade som jobbade i IT-industrin som hade köpt en dator och skulle köpa en samma Ja, dator de har idag. ju köpt en hårddisk och den är ungefär 10 gånger dyrare på, vad kan det vara, 7-8 månader. Mm. På grund av, och det är bara en bristgrej helt enkelt. Och det är samma Mm. artikelnummer. Och det är för att hårddiskarna, det är SSD-diskar, det är ju sådana här namnminnen som man är ute efter. Hela branschen vill ju egentligen svänga över och göra de här high band memory som sitter på GPU-erna då, som är lite mer avancerade. För att när Nvidia ville ha dem så slutar man göra de andra lite tråkigare minnen. Och sen uppstår det en brist där och så rullar det här på att det blir brister i olika delar av sektorerna och då går priserna upp. För om vi nu tänker att pengar roteras ut ur den här branschen som då är kanske lite överhettad och letar sig in liksom, i Europa. Vad är det för branscher, efter du har tittat på den här rapportperioden, som du tycker ser intressanta ut? För vi hade ju med oss, tittat på en graf som bland annat pratar om industrivärderingar och vi har även en på banker. Och där har de kommit upp en del också, värdering. Absolut, för att om man har rapportperioden i minne, i alla fall den svenska och även ute i Europa, så har det ju sett helt okej ut. Och det här är kanske första gången som orderingången, den organiska ordertillväxten lite bredare har lyft faktiskt. Så att det känns ju som vi befinner oss i någon inflektionspunkt här, att konjunkturen håller på att vända upp lite grann. Och det är ju positivt naturligtvis. När man har det i huvudet så ska man också komma ihåg att värderingen har ju kommit upp. Det här är ju svenska verkstadsbolag då, som ligger relativt högt. Mm. Och sannolikt om vi hade rensat för ABB till exempel, som har gått mycket på elektrifiering av datacenter som värderas högt. Kanske ett Atlas. Atlas har ju gått bra på slutet naturligtvis efter sin bra rapport i Q2. Så kanske det kommer ner lite grann. Men vi börjar ju liksom inte från jättelåga nivåer. Vi har ju redan prisat in en del av den här uppgången, det ska man ju komma ihåg. Och banker börjar närma sig price book value 2. Ja, det är lite samma sak med banker. Vi hade ju en lång period när det gick otroligt dåligt. Vi var ju till och med under ett tag faktiskt på Svenska Bank. Nu ligger vi närmare 2. Och det är ju ett resultat av att räntan på något sätt har normaliserats. Och vi är ju inne på att Riksbanken kommer väl kanske att höja här så att vi närmar oss ECB. Så att, För det är många som pratar om banker som ett bra liksom, ställe att ha pengarna med den här räntemiljön vi har. Men om man tittar på den där så blir man ju lite skeptisk med tanke på att... Bank är sannolikt bra ur ett absolut perspektiv. För att de tjänar ju väldigt mycket pengar och det är inte så att vi kommer tillbaka till minusränteläge nu. Och man delar ju ut ganska mycket pengar. Så man har väl kommit tillbaka till en ganska defensiv tillgång och stabil skulle jag vilja påstå. Men det är klart att om vi får ett konjunkturlyft här så tror jag inte det är bank som kommer att leda det. Sen så har vi ju sentimentsmässigt i Sverige då under hösten ett val som kommer. Och jag skulle inte bli förvånad om vi börjar prata mer om bankskatt. Vi vet ju att man kommer att kompensera sig för det över tid ändå. Men det kommer ju inte att se så bra ut i rubrikerna när det kommer. Mm. Sen har ju Revolut pratat om att man ska göra en stor satsning här i Sverige och så vidare. Så att det kan ju komma en del lite mer negativa nyheter egentligen för branschen. Inte för att det kanske påverkar sentimentet. Mm. Men det är klart att när bank handlar 0,8 på price book så var det ju lite mer givet än vi står på 2. Ja. Och om vi kikar då, vi har ju nästan tagit oss igenom alla rapporter i Sverige. Har du hittat några roliga nya case eller branscher så där som du känner att här skulle jag kunna tänka mig att parkera pengar under resten av året? Det är svårt att hitta nya. Vi har ju ganska gamla bolag tänkte jag säga. Men det man har sett är väl att jag tycker att vi har en lite bredare lyft i konjunkturen. Det har spridit sig. Det är liksom inte bara ABB. Det är inte bara Alfa Laval. Eller Epiroc och Sandvik då, som har haft en enorm orderingång på gruvsidan till exempel. Det har spridit sig till lite andra sektorer. Lite bredare helt enkelt. Och det kanske är ett resultat av att alla de här stora satsningarna har gjorts på försvaret, på infrastruktur och allting. Efter ett tag så kommer det ut i ekonomin och då kommer det även till de lite mindre bolagen. Vi har ju pratat länge om att småbolagen borde lyfta och allt det här. Och alldeles under det här skiktet av ABB så är det ju lite lägre värderingar och det kanske är de som kommer att lyfta nu. Bra, jag kikar bara på börsen. Den är fortfarande kring nollan egentligen. Vestas är fortfarande upp då 14%.
Jag tror inte det kanske händer så mycket idag. Det är väl kanske den här inflationssiffran som kan få fart på börsen åt något håll. Jag tror väntat var 3,4%. Ja, den amerikanska räntan är egentligen det jag ser som skulle kunna vara den stora grejen och sätta liksom stopp. För att det är nästan alltid räntorna som sätter stopp för en börsuppgång på något sätt. Då. Och oavsett hur den här siffran kommer in så har väl Kevin Warsh här målat in sig han har i alla fall inlett lite märkligt, får man lov att säga. Och han kanske tvingas till en höjning. Och det borde ju ske en höjning egentligen om vi tittar på siffrorna. Även om vi kommer in på 3,4 eller vad det är, så är ju 2 som är målet. Ja. Vi har inte varit på målet på åratal. Men han sa ju själv att han skulle vara så hård på inflationen. Och sen nästa gång så säger han att marknaden ska få avgöra det här. Och sen så var det en höjning inprisat egentligen, mer eller mindre den här gången. Och så låter man bli att höja. Så Ja. Ja, vi får se vad den här siffran ger i eftermiddag. Som sagt, 14.30 kommer den siffran. Tack så mycket Lasse för att du var med den här morgonen. Och tack för att ni har tittat. Och välkomna till Börslunch 11.45. Då ska vi prata lite IPO-marknad. Så missa inte det. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.